jag kan inte prata. Jag har skitont i halsen, eller ont i halsen när jag vaknar nu. Jag är skittrött. Dock har jag sovit typ 12 timmar. Klockan är 1 och jag vaknade på typ 10 minuter sen. Whoops. Nej, men jag var ute sent igår. Nu är det varit lite sent efter att jag la på bloggen. För vi var med som folk och det var lite sent senare än vad jag hade tänkt mig. Men idag så blir det inte så mycket att göra. Jag måste redigera en vlogg nu så jag kan lägga upp den idag. För att den ska ju upp. Den andra videon ska jag redigera också i veckan. Jag vet inte om jag redigerar den nu, men först och främst så ska jag i alla fall gå på toa. Så sen får vi se när jag käkar frukost någon gång. För jag måste göra allt man gör innan sen. Men jag måste i alla fall redigera en vlogg. Sen så vet inte jag vad som händer idag. Idag är en oplanerad dag. Så vi får se vad ni får hänga med på försöker idag. Så, nu ska jag äta frukost. Och förlåt om ni inte hör mig jättemycket, men jag har inte hörlurar i. Jag har börjat ha hörlurar i när jag pratar för att ni hör mig mycket bättre då. Men just nu så har jag inte orkat ta fram hörlurarna. Men jag fixade frukost. 2 mackor med gurkaost. Och 1 glas O'boy. Och sen så nu ska jag redigera videon som ska komma upp idag till er. Snart redigerat klart första videon. Det är inte jättemycket kvar faktiskt. Jag håller på att göra det här början-grejen och sen så ska jag balla upp den till er. Ja. Och sen är den andra videon, men jag tror inte jag redigerar den nu för den känns som att jag kan redigera senare. Så, nu ska jag gå och hämta posten och jag har fortfarande inga hörlurar. Men ja, det får gå idag ändå för jag orkar inte hålla på att sätta i hörlurar hela tiden. Ja, så. Jag vet inte om ni hör mig, nu blåser det lite, mamma. Jag ska i alla fall hämta posten och ja. Alltså idag har jag typ ingenting att göra. Så det här kanske inte blir en jätterolig vlogg. Men jag känner ändå att jag vill vlogga för att jag sa att jag skulle ha vloggvecka och då vill jag ha vloggvecka. Men som sagt, jag vet inte hur rolig vloggen blir. Då får vi se. Det var någonting till mig. Jag har fått post, woho! Fan! Postjävel! Post i alla fall har vi fått. Nej, så jag vet inte riktigt vad jag ska göra där. Jag funderar på att skriva ut en säng på min pony. Vi får se. Det beror på hur hon mår och så idag. Annars så pratade jag om Arvid om att han ska fota mig ikväll. För jag har lite foton på mig själv och då pratade jag om att göra det ikväll. Ja, men det händer inte så mycket annars. Men jag har redigerat video så kommer det upp sen. Men den håller på att laddas upp. Så att, ja. Och sen får vi se. Nu ska jag öppna lite post. Då har jag öppnat det jag fick. Jag fick någonting från himlen. Och
Sen fick jag mina betyg från flera här veckan. Jag har ju typ inte ens betyg där. Men det jag fick det som... Jag har redan fått så här, men det här var alltså den riktiga kopian. Så det ska jag sätta in i min perm och spara. Men det här skiten kan... Den där kan jag spara. Men det här kan jag slänga. För hon var, det var ingenting viktigt. Så det kan jag slänga. Så det var posten jag fick idag. Så, nu håller jag på här och laddar upp videon. Ni kommer att sätta den här när den här videon kommer upp. För den här kommer ju upp dagen efter. Ja. Men första videon och bloggvickan är uppe. Det är gårdagens dag. Måndagens vlogg. Nu tänker jag att jag ska gå och duscha. För jag behöver duscha idag. Så jag tänker gå och duscha nu. För ni ser hur mitt hår ser ut. Alltså usch. Så jag måste gå och duscha. Jag vet att det kanske är dumt att duscha först innan jag går till stallet och så. Men alltså det är så varmt så jag vill inte gå till stallet och göra någonting med hästen nu. För om jag ska göra någonting så vill jag göra det ikväll. Typ. Klockan är 3 nu så ja. Så jag går och duschar. Och för om jag ändå ska fotas ikväll så vill jag liksom vara fräsch och så. Och då är det bättre att duscha nu. Ja. Ska duscha. Sen får vi se vad jag gör. Ja. Så nu har jag duschat och jag kommer gå och lägga mig nu för min mage har ballat ur typ och jag är jättedålig i magen och mår illa och så att klockan är 3:30 men jag kommer gå och sova typ 1-2 timmar. Jag har tagit en värktablett och får se om det hjälper. Jag har ju IBS och grejer så min mage ballar ur ibland och det har ni gjort nu så ja. Så jag ska helt enkelt gå och sova. Ett tag. Så får vi se sen vad som händer. Förlåt att den här vloggen inte blir så bra då. Men eftersom att jag inte mår så bra så kan inte jag göra så mycket. Men jag ska försöka se om jag kan hitta på något roligt ikväll. Så då får ni följa med i så fall. Så jag har vilat och lite så. Jag mår lite bättre. Jag har fortfarande lite ont i magen. Men det går nog över. Men Julia skrev till mig och frågade, och ja, jag har en filt här, jag har ingen behov, men ja. Julia frågade om jag ville komma in till Sörping, och jag bara, ja visst, det kan jag göra, det kan vara kul. Så jag ska åka in dit, så ska jag sova hos henne, och sen imorgon så ska jag gå med henne. Ja, så jag ska åka om 2 timmar typ, bussen går 6:30, klockan är 4:30 typ. Så jag ska göra måning, jag vet inte om jag ska sminka mig, men jag ska byta om, ta på kläder, packa allting, och fixa allt sådana grejer. Yes, så att dags att sätta fart för mig. Så det blir lite roligare i vloggen kvällen då, men ja. Då kan vi se min outfit. Jag har en IMC Busside-damma. En topp från New York, så här militärmönstrad typ. Adidas byxor, sen har jag svarta strumpor och sen ska jag ha skinnjackan. Och jag tror att det blir mina svarta skor då. Och nu ska jag laga lite mat. Jag ska göra köttbullar och pasta innan jag åker för... jag behöver mat innan jag åker. Så nu har jag fått in mig lite mat och sånt. Och jag är på väg ner till stallet. Jag ska kolla vatten idag igen. För det kan vara så att det tar slut även om jag har fyllt på. Oj, jag har varit rädd. Hej Saviko. Så jag ska kolla det. Och sen ska jag väl åka. Jag har ätit lite också. Det har varit väldigt gott. Fast köttbullar och pasta är alltid gott och smidigt. Så nu ska jag bara kolla vatten. Där är hästisarna. Innan jag åker då. Till Sörping och till Julia. Först tänkte jag att jag skulle ta med min dator. För jag tänkte att om jag tar med min dator. Så här kan jag. Ja det behövs vatten i rummet. Nej men så kunde jag ha redigerat video. Men jag insåg att jag ska ändå hem imorgon. Förlåt för att jag hade blivit konstigt. Åh nej nu vart jag blöt. Fuck. Ja, nej men jag insåg att jag lika väl kan. Vet du det? Redigera videon imorgon när jag kommer hem igen. Jag vet inte när jag kommer hem imorgon men jag kan lägga och redigera den då. Hej! Så vi får väl se. Men det är i alla fall planen. Nu så ska jag snart åka då. Jag ska bara fylla upp lite vatten åt hästarna. Och du ska inte gå in där, Saviko. Kommit till Sörping och så går jag hem till Julia. Det är inte jättelångt att gå, jag gick av i Ica så det är inte så långt att gå, men det är skönt. Men ja, det gick bra att åka hit i alla fall. Och jag saknade Julia så mycket.
Jag vet inte, jag kommer inte ihåg när jag träffades. Det var inte så länge sedan vi träffades, men alltså, eftersom att hon och jag är så nära så blir det att man typ saknar ihjäl sig efter henne ändå. Så det ska bli kul och det ska bli skönt att bara få en tjejkväll och känna att jag behöver det. Efter att jag inte har mått så där superbra på ett tag. Alltså, jag har lite upp- och nedgångar i livet och ja. Ja, så det ska bli skönt att vara med Julia. Men nu ska jag bara gå hem till henne. För vi får väl se vad vi gör, om vi gör något kul. Äventyr! Äventyr! Så, nu är jag och Julia på väg tillbaka till Julia. Jag köpte vinbröd, jag köpte två. De kostade 8 kronor styck. Jag hade 8 kronor på kontot. Men det var så här 50, alltså de gav 50% på varje. Så det blir 4 kronor, så jag köpte, eller 8 kronor för två och 4 för en då, så jag köpte det. Men jag tänkte i alla fall avsluta den här vloggen här. Så stort tack för att ni tittat, så ses vi imorgon igen då, eftersom det är vloggvecka. To ask you who you know. Please don't make